Det är sånt som ska kunna genomföras lokalt eller regionalt framförallt och som ska ha någon bäring på det som känns relevant för där vi befinner oss. Det här är ju 10:e gången, Göteborg är stort. Så vi valde väl lite större utmaningar den här gången. Det första uppdraget som Tänktanken fick, det var att hitta ett sätt att göra glesbygd och bebodda öar självförsörjande på el och värme. Det har hänt ganska mycket med tekniken senaste åren med hur saker och ting har fallit i pris och det är billigare helt enkelt att producera el och värme än vad det var för några år sedan. Kan vi göra någonting åt glesbygden? Kan vi få goda öar att faktiskt försörja sig själva? Ungefär så var frågeställningen och ni kommer få se resultatet av de som har jobbat med det senare. Vi tog exemplet Åstol bara för att landa där någonstans i Europa. Det är en ö med mest berg. Det finns ingenting att elda till exempel där, om man tänker sig det. Det andra känns ju mer väldigt, väldigt lokalt och regionalt och mycket debatt kring det här. Framförallt så syns det ju väldigt mycket självkörande fordon på olika bilder i tidningarna och reportage som nu kommer de och så. Vad som det står mindre om är ju liksom hur de förändrar den miljö där de ska vara. Vad händer när man flyttar ut de här självkörande fordonen i en riktig miljö? Hur kommer det att påverka oss? Ungefär de frågorna ställde vi till vår tänktank. Vår tänktank som vi kallar det är ju för att ha ett bra namn på det. Det är en slags innovativ workshop ska jag vilja säga. Ungefär så har jag. Ska vi kika lite på hur det har sett ut i Tänktanken då? Ja. Ja, var satt man och jobbade. Ingenjörsgatan, där ligger en Reviton hotell, det var ju väldigt passande detta. Och så här kan det se ut i det storyn när man spottar idéer fullt fritt fram och länkar dem till varandra. Då ska de rådbråkas, de ska diskuteras och sedan så ska man sålla ut. Det gör man bland annat genom att få motivera sin idé. Och så behåller man det som är bra. Man kan också förkasta det som är dåligt. Ibland kombinerar man förslag för att gå vidare. Så det har varit också lite organiskt i gruppsammansättningen som man har bytt lite grann efterhand. Och när man då har sålt in färdigt, då kommer det där granna ögonblicket när man ska välja vad för någonting som ska gå vidare och presenteras här. Så nu kommer ni att få 3 lösningar på de här utmaningarna som har presenterats. Och det här är ju en process. Så ni är med, vi knådar efter varje presentation och ställer frågor och utmanar de här grupperna som har. Någon form av lager behövs ju förmodligen utöver utjämning. Det är ändå väldigt stor skillnad på sommar och vinter och effektbehov och så vidare. Men absolut batterier. Nu var det här med landsbygdssamhällen då, som Gällinge till exempel. Är det en lika bra lösning där? Ja, vi tryckte ju väldigt mycket på vågkraft här. För det var det man omkring sig här. I Gällinge så har man åkermark. Biogas är det ju fullständigt naturliga valet här. För där har man ytan att sprida ut och röta. Har du en fråga eller synpunkt? Jag hoppas bara att vi kommer att sända en till panel också och diskutera det här lite mer ingående. Så att, men det verkar ju som den har fäst på redan, den här idén. Så det är bara att utveckla vidare. Ni får en applåd till och ett stort tack. Smarta Eva. Det är precis det här. Och vad ska Smarta Eva vara då? Jo, Smarta Eva kommer vara ett reglerande styrsystem, tänker vi. Det ska hjälpa användarna som använder systemet att känna på nu ska vi lagra, nu ska vi producera och hur jag ska använda det här. Vi vill med Smarta Eva skapa en community, en acceptans och ett engagemang för någon som använder det. Och Smarta Eva ska reglera och den ska liksom säga till ramla i scenen. Men det ska det inte göra.
Utan Smarta Eva ska förklara, det ska hjälpa till att med en olika mångfald av olika energikällor som man ska koppla på, då ska man kunna reglera när man ska producera och när man ska kunna använda det. Och vi tror att, och det här är liksom vår lösning. Men vi fick en problemställning när vi började. Och hur såg det ut när vi började med det? Ja, jo, så här var det. Som Simon sa så ska vi göra Åstol självförsörjande på el. Om ungefär 10 år så ska vi klippa elkabeln som går från Tjörn till Åstol. Och, så vi skulle komma på en lösning då för hur kan vi lagra energi på Åstol för att jämna ut. Ni vet ju, energin den går ju upp och ner, energikonsumtionen går ju upp och ner över dygnet och även över året. Så vi skulle helt enkelt komma på en lösning för hur kan vi genom lagring se till att det finns energiproduktion över alla de här variationerna. Men då tänkte vi så här att ja, men om det nu är problemet med lagring, ja, då ska vi inte lagra överhuvudtaget. Så vi ville komma på ett sätt att optimera energiproduktionen utefter den energikonsumtionen som finns på Åstol. Så vi vill alltså hitta ett sätt där vi kunde ha rätt mängd energi vid rätt tidpunkt. Och det är Smarta Eva som är vår lösning. Och Smarta Eva är ju bara en del av det här, tror vi. För att när man har Smarta Eva, då måste man också kunna koppla på olika producenter. Och det här tror vi att med småskaliga lösningar och mångfald av källor, eller smarta lösningar som redan finns idag. Då snackar vi värme, eller solenergi, elenergi, sådana källor som redan finns, ska vi idag koppla på. Och kan du berätta mer om det? Jo, vi behöver både värme och el och vi tänkte att basen i det här skulle då vara känd teknik. Ja, vi kan ju utnyttja värmen från solen då ursprungligen genom att använda bergvärme, värmeväxlar, luftvärmepumpar, även solfångare då som fångar in solvärmen direkt. Och sen kan vi ju även få el från vind och solceller då. Problemet är ju att de här energislagen finns ju inte alltid. Det är inte alltid sol, inte alltid vind. Men ja, det är basen i alla fall. Och vi tänker att vi kan koppla ihop husen både som ett fjärrvärmenät och gemensamt elnät så att man kan flytta. Så att där det finns mest behov så kan man flytta runt det här så att man får det så optimalt som möjligt. Man kan, Smarta Eva kan då också föreslå och uppmuntra användarna till att göra energibesparande val och även effektutjämnande val. Så att man måste inte kanske köra diskmaskinen samtidigt allihop. Och på så vis kan vi få en mer optimal användning. Exakt hur man balanserar det här får man ju optimera då för varje specifikt system. Utöver då det traditionella slagen som sol och vind så ska det vara en viss innovativ höjd. Vi har då beaktat idéer som ligger nära ett kommersiellt genombrott. Till exempel Åstol har ju otroligt mycket vågor omkring sig givetvis. Men detta genererar el direkt. Allting behöver lagras och efter lagring kan det behöva omvandlas. Vi kom in på energiomvandling. Och en teknik som är i bräschen nu igen är Stirlingmotorn. Som omvandlar värme till rörelseenergi. Och där kan man då få en låggradig värme som restvärme och en elektrisk energi då. Men varför har vi då värme? Ja, flera av teknikerna som vi också ser på då, det är ju biogas som genererar rötgas som man kan bränna och då har vi då värmen till Stirlingmotorn. Det är ju ett sätt. Den har vi kontinuerligt från bland annat matavfall. Det kan vi ta. Men det blir ohållbart på lilla Åstol att bli självförsörjande på biogas. Vindkraft som vi pratar om. Att lagra detta batterier, ja. Men ett annat sätt kan ju vara då vätgas som också är nära.
som finns i flera batterier runt om. Till telemaster bland annat. Är en bra energi som också kan, när det är kallt och det inte blåser, som det händer ibland på vintrarna, då kan användas att värma på Stirling som kan skapa både värme och el. Ja. Och givetvis så kan man ha andra källor som kan generera värme till Stirlingmotor. Så det är en ganska robust teknik som man då kan komplettera med. Ja. Figuren visar hur Åstol, vi kanske inte nämnde att det är 100 hus, ungefär 200 boende. Så det systemen vi föreslår är ju lokala. Och ett lokalt system funkar allra bäst med lokalt engagemang. Och Smarta Eva är ju då en hjälp. Och vi tror ju att den här hjälpen behöver komma dels från människorna som bor där, men också kanske få en knuff. Vi behöver också rätta prognoser. Och det här startar vi Smarta Eva redan nu, idag. Så har vi rätta prognoserna för att sen kunna gå vidare och bygga på allt eftersom. Det var väl kort det. Ni ser Åstol i bakgrunden. Och ni ser intresset av att slösa energi med stora skärmar. Kan man också säga. Men vi avslutar där kanske. Och kanske frågor? Ja, visst, en applåd, eller hur? Så jag har förstått rätt. Ni försöker i möjligaste mån undvika att energi behöver lagras, eller är det så? Så att vi försöker att bara ha ett flödessystem här. Vi kommer försöka använda de traditionella sätten att lagra givetvis. Alltså i ackumulatortankar, i värmelager. Men inte att bygga några stora värmelager utan hålla det hela på en lokal skala. Åstol är litet. Vi kan inte sätta dit, eller vi känner inte att det skulle vara en bra lösning att göra storskaliga lager. Utan istället hålla det på husnivå. Och sammankoppla husen istället och utnyttja skillnaden i huset. Vi ska också nämna att det kommer ungefär ett helt gäng turister, sommarboende, så vi kanske behöver öka effektbehovet. Men det kompenserar faktiskt också att du har ett ökat effektbehov även på vintern. Så att... Och digitaliseringen är förstås central för att få det här att fungera då, kan man ana. Alltså när vi pratar om prognoser, tänker ni att ni lägger över till SMHI då för hela tiden får att systemet, det intelligenta systemet kollar av då? Ja. Absolut. Och också systemet tar även hänsyn till massa statistik från husen och från användarna och så att vi bygger upp ett väldigt bra prognosverktyg. Ja, och som det är viktigt för mig att man måste engagera hela bygden. Detta naturligtvis sammanskoligt. Vad säger ni? Någon som har en synpunkt eller en fråga? Som vet om den här Stirling-motorskissen funkar på riktigt till exempel. Eller något annat. Ja. Gitta Rosman hugger direkt där. Hej, tack för en jätteintressant presentation. Hoppas att det inte slår det. Jag kommer från Västra Götalandsregionen och vi är ju stolta ägare av ett antal naturbruksgymnasier som också bedriver forskning. Och när jag hör er presentation så kommer jag att tänka på det samarbete som vi har med bland annat SP på Sötåsen i Töreboda kommun. Där likartade tankar har funnits. Och det slog mig att de här två, det finns likartade tankegångar och där arbetar vi både med energioptimering, energiförsörjning och lagring i det. Jag tror att tillsammans, om man jämför lite grann och utvecklar tillsammans, skulle det bli fantastiskt mycket bättre. Jag vet ju också att det sitter en del lokalpolitiker i publiken här. Är detta något man skulle kunna lansera? Nu till inte Åstol förstås. Men det kan finnas andra öar eller andra områden där man skulle kunna tänka sig ett sånt här. Det blir ju ett slutet system naturligtvis då för en stadsdel eller så. Ja, där är en röst längst bak där. Jag pratar upp. Jag funderar på varför ska man klippa kabeln? Vi behöver en mikrofon. Ja, det är så. Nej, Heinz Martini, Centerpartiet alla. Jo, jag funderar just på det med klippa kabel. Jag förstår inte varför ska man göra det? Det känns ju gott att kunna producera mer energi och skicka ut till de andra stackarna på andra sidan.
Svara. Ja, nej, men det var ju den förutsättning vi hade. Om man klipper kabeln, vad gör vi då? Blir ni mer sårbara eller mindre sårbara? Det är frågan. Vi vill ju egentligen kunna sälja el när vi har överskott. Så en kabel till fastlandet. Envägs. Ja, Hej, Fredrik Hansson heter jag, kommunalråd för Centerpartiet i Kungsbacka. Och Kungsbacka är en ganska stor kommun till ytan, faktiskt lika stor som Göteborg. Och vi har ju en del landsbygd. Och jag tänker på de östra delarna, Förlanda, Gällinge till exempel. Ja, vi har ju ström där uppe har vi ju, men skulle man kunna applicera det här på landsbygden även om inte det är en ö? Och sen vill jag också fråga lite grann, har ni tänkt utifrån åstål och lagra energin utifrån batteripack och så vidare? Det är ju ganska coming nu. Intressant. Tack. 2 frågor. Ja, viss lagring i batteri tycker jag man kan tänka sig. Problemet på åstål är att det är väldigt lite markyta, så det är mycket lättare på fastlandet där det finns markyta. Och även ackumulatortankar med vatten där man lagar värme. Tänker vi som, ja,